vädret. Jag är tillbaka från morgonpromenad. Det var så himla härligt, men fy fasen var varmt det. Svirat om och nu blir det frulle. Och sen tänker vi att vi ska gå förbi, för jag gick förbi en liten marknad nu på morgonpromenaden. Och de har ju bara öppet på förmiddagen. Så jag tänker att vi ska gå förbi och kika om det finns något kul. Och sen blir det poolhäng hela dagen. Igår var ju första heldagen här. Så att jag filmade ingenting, vi bara njöt och låg vid poolen hela dagen och käkade på en så god restaurang. Jag tänker att jag kan klippa in lite bilder. Flipper heter den. Så den kan jag varmt rekommendera om ni någonsin är i San Remo. Alltså man fick liksom ett glas bubbel direkt, man bara kostnadsfritt. Så de bjöd på ett glas bubbel, de bjöd på lite så här typ som en liten bröd appetizer typ. Otrolig olivolja. Ja, och sjukast olivoljan, så att vi åt typ upp halva den flaskan, och för att det var så jäkla gott. Alltså det var verkligen det är så sjukt stor skillnad på olivoljor. Och vi bara, det är klart att det är en riktigt bra olivolja här i Italien. Och sen så åt vi varsin pasta som skitgod. Och servicen var astrevlig. Sen bjöd de också på limoncello efter maten. Så att kan verkligen rekommendera den. Jättebra priser också. Vi blev tipsade om den, så det var därför vi gick dit. Alltså, ser ni den här platsen att sitta och äta frukost på? Och nu, vi sitter liksom, det här är vår utsikt. Jag tror inte ni förstår. Vi njuter så mycket. Igår under middagen så sa vi det. Vi bara, för att vi skickade en liten snap till familjerna. Ja, familjen och våra vänner och sånt. Och så sa vi det, vi bara, gud, du vet när man får en sån snap av sina vänner när de är utomlands. Och så sitter man och bara, gud vad bra de har det. Fy fasen vad vi ser på er. Typ så här. Och jag bara, nu är ju vi de personerna. Så att vi satt verkligen och alltså njöt. Och samma nu. Vi sa det enda negativa med alltså det här hotellet / San Remo generellt är att det går liksom en ganska trafikerad väg precis vid vattnet. Så att det går inte riktigt. Typ nu när vi sitter och tittar ut här så hör vi lite bilarna. Men vi hade heller bara hört vattnet, om man får vara riktigt kräsen. Men igår såg ni att man kan göra egen juice här. Så igår gjorde jag så här äppel, selleri och morotsjuice. Men de har också färskpressad apelsinjuice. Och det är få saker som slår en färskpressad apelsinjuice. Alltså den här var brutal. Var den lika bra idag? Ja, exakt lika bra. Herregud vad gott. Och sen fanns det körsbär. Alltså jag mår så bra, Den här äggröran är också brutal. Jag nämner ju det här hela tiden, men mamma och pappa brukade ju ha ett sommarhus i Frankrike i typ nära 20 minuter från Nice typ. Ja. Alla bara sluta prata om det huset. Men det är så fina minnen, jag måste få nämna det. Och det jag skulle säga då var att ungefär då en gång per sommar så brukade vi alltid åka till San Remo där vi är nu. För att det ligger ju bara typ en timme bort från där vi hade huset. Så att det känns väldigt mysigt att vara tillbaka. Jag kommer inte ihåg jättemycket från liksom, att jag hittar här i staden. Men jag kommer ändå ihåg så här, att vi brukade gå till marknaden. Vi ska käka lunch. Sista dagen när vi är här så tänker vi att vi ska käka lunch på ett ställe som vi alltid brukar äta lunch på. Min brorsa och hans tjej och pappa var här i somras, eller efter bröllopet. Och då åt de på den restaurangen igen. Och bara det var lika bra som vi kommer ihåg det typ. Så att det är jag taggad på. Det blev absolut fan, nu köpte vi inte armbandet. Jag hade typ velat ha det också. Ja, det blev en liten väska. Jag tänker att jag visar den sen. Och shit vad varmt det blir. Det är så varmt. Nu blir det poolhäng. Tagit ett stopp, smört in oss. Och vi har det så bra. Kolla utsikten. Kolla. Och förlåt, men det här är det fiffigaste någonsin. Alltså jag har sett den här designen innan, men jag har inte riktigt fattat förrän nu att det är ju för fasen, alltså kolla på det här, häng med.
kolla. Som har skugga i ansiktet och sol på kroppen. Vad är det för sjuk design? Det här är så smart. För att jag vill alltid ha skugga i ansiktet, men det är så svårt ibland att justera med parasollet. Det här är liksom toppen. Bästa med det här hotellet är också att de kommer med kalla blöta handdukar. Och det är så trevligt. Förlåt, men vad är det här för trevligt? Nu går de runt och delar ut fruktspett på strand, eller på vid poolen. Det här hotellet är så bra. Jag har tagit en paus från poolen och solen och har promenerat in till stan. Så nu satt vi oss i hamnen faktiskt. Och ska käka lite lunch. Det är så roligt för jag och Jonas är ju verkligen two simple guys, eller på att säga. Men två simpla människor. Och känns liksom onödigt att sätta sig på en fancy restaurang när det bara är lunch. Så vi har absolut satt oss på ett litet hak här. Som det ser väldigt gott ut. Club sandwich och tonfisk club sandwich. Jag är så taggad. Fick man också lite chips här till fördrinken. Älskar att vi bara väljer restauranger där man får saker gratis. Det gillar vi. Vi har kommit upp från beachen, duschat, fixat oss för kvällen. Vi har legat och kollat lite på YouTube. Och nu ska vi ut och käka middag. Jag visade ju aldrig er mitt lilla köp från marknaden. Alltså kolla vilken söt väska. Och det är liksom äkta raffia eller vad det heter. Och äkta skinn. Så att den är väldigt fin kvalitet måste jag säga. Det blir den nya väskan. Jag vet inte om ni hör mig för att det är massa musik. Men vi har kommit till ett litet torg. Och hittat en liten restaurang. Vi gick runt och kollade på menyerna och kollade vilken som såg nice ut. Och de här hade massa god pasta och pizza. Så att jag tror att det blir bra. Gulliga dukar också. Jag ringde precis för att imorgon ska vi åka här från Italien till Frankrike. Och då ska vi passa på att äta lunch på den här restaurangen som vi alltid brukade äta på när vi bilade igenom. Det ligger liksom på väg mot Frankrike från San Remo. Så det ligger i Ospedaletti heter området. Och så stod det på hemsidan att man måste boka bord. Så då ringde jag nu för att boka bord. Och de fattade inte engelska. Så att han bara, och jag kan inte italienska, men så började han bara, men franska då? Så jag fick beställa på franska, jag kände mig så duktig, men alltså förlåt, så racklig liksom skolfranska. Jag bara, je voudrais une réservation pour 2 personnes pour demain. Alltså jag sa säkert så mycket fel. Men jag tror att jag fick till det. Vi får se imorgon när vi kommer fram om jag har en bokning då. En liten glass och jag har ju som, förlåt men jag vill inte committa till en smak om den kommer vara äcklig och jag vill ju absolut se vilken smak som är godast. Så Jonas bara, nu har du testat alltså alla smaker, så att han bara, du har ju redan fått en hel skopa, alltså en hel kula glass för att jag har smakat så många smaker. Så att det var så stelt för det var verkligen de 4 sista så var jag så här, and also just a little bit of this one, is it okay? Han bara yes, alltså så här, ja. Det blev i alla fall en cookies and caramel och en citron för att bryta av med något lite fräscht. Vad blev det för jonken? En kula bueno och en kula crema. Crema, alltså, och det var så kul för att alla, det fanns typ en som hette La Panna, en som hette crema, en som hette Semofredo Panna. Och när vi frågade vad det var så bara, it's cream of milk, sa han till alla. Ja. Nu måste jag äta den här innan den smälter. Alltså jag har hunnit äta en 3/3 och Jonas har redan ätit upp. Har ni sett den här trenden på TikTok där killar ska försöka äta lika långsamt som sina tjejer? Men varför äter ni så snabbt? Helt sjukt. Nu fattar jag för att den smälter så snabbt, men jag vill inte slänga i, men jag äter ju normal takt. Boys alltså. Hemkomna från middag. Nu blir det jag har absolut en
Heatless sock i håret. Och nu blir det lite YouTube och mys. Det här hotellet är så mysigt för övrigt. Älskar det. Och anledningen till varför vi valde att komma hit till San Remo istället för att stanna kvar i Monaco eller Frankrike var för att vi kollade runt på hotell i Monaco och Frankrike. Alltså där i krokarna runt Monaco. Och jäklar vad man fick mycket mer för pengarna i Italien. Så att vi, Jonas kollade liksom lite mer mot kusten, hotell, mot Italienhållet. Och så var han så här, vad sägs om San Remo? Och så hittade han det här hotellet. Och var så här, det här hotellet i San Remo ser ju nice ut. Och då fick man så mycket mer för pengarna. Det här är ju så lyxigt liksom. Så att kan rekommendera det här. Det heter Royal Hotel. Det är så många som frågar mig på Instagram vad hotellet heter. Så Royal Hotel San Remo heter det. Nu ska vi sova. Tjena, god morgon. Jag har morgonpromenad, check. Hotellfrukostbuffé, check. Lagt ut handdukar vid poolen, check. Det som är så bra med det här hotellet dock är att det är så mycket, alltså det är ganska lugnt på hotellet. Och folk är liksom morgontrötta typ. Så man behöver inte lägga ut handdukar. Man hatar ju när man är på semester och folk lägger ut handdukar klockan 6 på morgonen. Man bara, kan vi vara på semester hörni? Men nu är klockan 10 liksom. Och vi kollar ut handdukar nu, det är ju helt tomt så att man behöver inte lägga ut handdukar. Men vi ska gå ner och ta ett dopp i havet istället. Så att jag virade runt mig så här. Och nu blir det ett litet dopp i havet. Där är hotellet och här är stranden. Nu gick vi ut för vi vill inte ha sand. Så vi gick ut i klipporna. Men väldigt nära vattnet. Det är bara som ni ser så går det liksom en bilväg emellan. Vi har tagit oss från San Remo till den här otroliga platsen. Ospedaletti heter det. Och det här är då den här restaurangen som vi alltid åkte till. Och jag minns inte att det var så fint här. Men det är ju hur fint som helst. Rosa dukning. Josse approves. Och vi har ju givetvis beställt den klassiska rätten som vi brukar beställa med så här saltinbakad fisk. Och den tar ett tag och laga. Men man fick lite såna här på den här restaurangen också. Vad är det på den där? Det är inte oliver eller? Det här ser ut som kapris och det här ser ut som oliv. Touchdown Frankrike. Vi är tillbaka i Frankrike. Jonas tar ett litet dopp i poolen. Och vi ska vara här till i övermorgon och sen blir det hem till Sverige igen. Man får ju alltså absolut inte samma valuta för pengarna som jag nämnde. Det här är jättegulligt och så. Men med tanke på vad vi betalar så är det är inte så fräscht. Det känns liksom lite... Ja... med tanke på priset liksom. Men jag är skitglad för att jag tror att jag har övertalat Jonas med att vi bara ska vara... Kul att jag säger att vi tyckte att det här inte var så nice och så ska vi första natten vara på hotellrummet. Men ja, jag har övertalat Jonas att vi bara ska köra antingen room service eller köpa med någonting från någonstans i närheten. Och bara mysa. Alltså jag är så taggad. Jag orkar inte fixa mig. Jag vill bara duscha, sätta på mig morgonrock och mysa på hotellrummet. Alltså ni vet ju, det är my dream liksom. Så det blir mys. Alltså att vi är på en så vacker plats. Kolla på det här huset liksom. Men vi ska in här och köpa snacks och gå till rummet. Men förlåt, men jag älskar ju det vet ju ni. Och så jäkla trevligt att gå in i mataffärer utomlands. Det här blev dagens fångst. Pizza, iced tea, såna här lite kakor, jordgubbar,
miniostar. Inget slår ju svenska cheese crunchers, men de här vet jag är goda också. Candy har jag absolut med mig. Lite yoghurt, nektarin. Ja, nu jäklar blir det YouTube. Jag är fixad och klar inför kvällen. Jag tänker att jag nästan avslutar vloggen här. Ni fick ju hänga med lite på dagen. Jag tänker att jag kan filma lite klipp även ikväll. Vi ska bara ut och käka middag. Det är ju sista kvällen och imorgon åker vi hem. Det är ju dock flygstrejk som pågår här i Frankrike. Så att både idag och imorgon så är det tydligen typ 50% av alla flyg som ställs in. Så att vi håller verkligen tummarna att vi kommer hem. Fingers crossed för oss. Men vi ses nästa vecka. Puss hörni!